Erika och jag är mentor och handbollstränare. Jag heter Amanda. Jag är också här som mentor och jag har en bakgrund som handbollsspelare. Idrott för mig betyder fysisk aktivitet, rörelse för alla. Och det betyder glädje, gemenskap och en tillhörighet. För mig är det lite emotionellt med att jag har en bror som har Downs syndrom och är med i Special Olympics. Att han ska kunna få idrotta på sin nivå och precis vara som jag sa, vara sig själv och ha roligt. Och spela handboll precis som jag gör, som syrran gör. Ja, Special Olympics för mig, om jag ska försöka sammanfatta det, för det är extremt svårt. Alla ska kunna delta, men på sin nivå och tillsammans i laget kunna ge varandra de här förutsättningarna till glädje, gemenskap och fysisk aktivitet. Men Special Olympics, det är liksom extra krydda på sporten. Det spelar ingen roll vilken sport man utövar i Special Olympics. Det är bara så, det är så magiskt. Det är som kärlek och värme och gemenskap. Vi har ju varit tränare i ganska många och vi ser problematiken som finns. Att vara mentorer, att hjälpa de aktiva att utifrån sina förutsättningar kunna delta och sprida kunskapen och budskapen som Special Olympics står för. Precis som någon som inte kan gå och behöver en rullstol för sitt hjälpmedel så är vi hjälpmedel för de som har intellektuell funktionsnedsättning.